Kars och Gråfälls saga Kolmården är en stor skog. Det bor en husbonde i Kolmården. Husbonden har många hundar. En hund är dum, tycker husbonden. Hunden heter Kar. Hunden jagar får och höns. Hunden tar harar och fåglar. Det får inte hunden. Husbonden vill skjuta hunden. Skogvaktaren ska skjuta hunden. Carr är liten. Han har gula ben. Jag har varit busig och dum. Smådjuren blir glada när jag blir skjuten, tänker Carr. En älgko och en älgkalv. En mosse. Det är tidigt på sommaren. Älgkorna får ungar nu. Kar minns att han jagade bort en älgkalv från en älgko. Älgkalven gick ner i mossen. Älgkon följde efter ungen ner i mossen. Älgkon hämtade älgkalven. Men älgkon var för tung. Hon sjönk ner i mossen. Kar blev rädd. Lever älgkon och älgkalven, tänker kar. Kar springer iväg. Skogvaktaren följer efter kar. Kar springer till mossen. Skogvaktaren kryper ut på mossen. Han ser en älgko ligga död där. En älgkalv ligger bredvid. Älgkalven lever. Skogvaktaren lyfter upp Kalven. Han tar med älgkalven till ladugården. Han lägger älgkalven i ett bås. Skogvaktaren går tillbaka till skogen för att skjuta Kar. Men skogvaktaren ändrar sig. Han vill inte skjuta Kar. Skogvaktaren och Kar går tillbaka till husbonden. Lever Kar frågar husbonden. Skogvaktaren berättar om älgkon och älgkalven. Karr skäms. De vet att jag dödade älgkon, tänker Kar. Jag kan inte skjuta hunden, säger skogvaktaren. Husbonden ger Kar till skogvaktaren. Om Kar är en snäll hund så får han leva. Ta hand om hunden, säger husbonden. Kar flyttar till skogvaktarens hus. Ett rynkigt ansikte. Gråfälls flykt. Skogvaktaren räddar Kars liv. Kar är en snäll hund nu. Skogvaktaren är Kars vän. Carr Tar hand om skogvaktaren. Kar leker med älgkalven. Älgkalven heter Gråfäll. Gråfäll bor i ladugården. Gråfäll är ful, tycker Kar. Gråfäll har långa, smala ben. Hans huvud är stort och rynkigt. Gråfäll är svag. Han växer inte mycket. Han tycker om kar. Kar slickar Gråfälls päls. Karr och Gråfäll leker. Gråfäll börjar växa mer. Gråfäll är så stor att han får flytta till en hage. Djur på en djurpark. Men Gråfälls ben är så långa att han kliver över staketet. Gråfäll blir en stor elg. Karr och gråfäll är vänner, men gråfäll är ledsen. Gråfäll har bott hos skogvaktaren i fem år nu. En djurpark vill köpa gråfäll. Husbonden är glad. Skogvaktaren vill inte att gråfäll ska säljas, men husbonden bestämmer. Husbonden ska sälja dig till en djurpark, säger kar till Gråfäll. Gråfäll är varken glad eller ledsen. Ska du inte göra motstånd? frågar kar. Nej, varför det? säger Gråfäll. Gråfäll har varit fången hela sitt liv. Han har inte fått se skogen. Det är bra att du flyttar till djurparken. Du får ett bra liv. Men innan du åker vill jag visa dig skogen. Älgar hör hemma i skogen, säger Karr. Jag vill se skogen. Hur ska jag komma härifrån? frågar Gråfäll. Hoppa över staketet, säger Karr. Kar och Gråfäll hoppar över staketet. De går mot skogen. De kommer till en plats med stora granar. Här får älgar skydd för kyla och storm. Ett skogsbryn. Men du är varm i ditt bås på djurparken, säger Karr. Kan du visa mer av skogen? frågar Gråfäll. Kar visar Gråfäll en mosse. Älgar kan fly över mossar när de är i fara. Men du blir aldrig jagad av jägare på djurparken, säger kar. Gråfäll springer över mossen. Kar tar med Gråfäll till skogsbrynet. Där finns det stora lövträd. Det finns ek. Asp och lind. Här kan du äta löv och bark, men du får bättre mat på djurparken, säger Kar. Gråfäll äter ett löv. Det är gott, säger han. De går till en sjö. Sjön är blank som en spegel. Gråfäll har aldrig sett en sjö. Vad är det här? frågar han. Det är ett stort vatten. Det är en sjö. Du kan bada i sjön. Du kan simma från strand till strand, säger Kar. Kar simmar i vattnet. Gråfäll följer efter. Vill du gå hem till skogvaktaren? frågar Kar. Nej, jag vill inte gå hem än säger Gråfäll. De kommer till en äng. De ser älgar och en älgtjur. Vem är det? frågar Gråfäll. En älgtjur. Det är din släkting. En dag får du likadana horn. Du kan bli ledare för en flock, säger Kar. Det är ett ståtligt djur, säger Gråfäll. Gråfäll går fram till älgarna. Han kommer snart tillbaka till Kar. Älgtjuren hotade mig med hornen, säger han. Akta dig för att slåss med älgtjurar när du är så ung, säger Kar. Gråfäll går tillbaka till ängen. Den gamla älgen kommer mot Gråfäll. Gråfäll slåss med älgen. Älgen puttar Gråfäll bakåt, men nu puttar Gråfäll tillbaka älgen. En tagg ramlar av älgens horn. Älgen springer iväg. Nu har du sett skogen. Det är dags att gå hem, säger Kar. Ja, det är dags, säger Gråfäll. De är tysta på vägen hem. Gråfäll är glad för äventyret. De stannar vid hagen. Hagen är trång, tycker Gråfäll. Älgar hör hemma i skogen, ropar Gråfäll. Han springer från hagen in i skogen. Gyttja. En huggorm. En snok. Hjälplös. Gråfäll han går omkring i skogen. Han hittar en öppen plats. Där finns det stora granar och mycket gyttja. I mitten finns det en vattenpöl. Gråfäll gillar inte platsen. Han ser gröna blad på marken. Han vill äta bladen. En orm ligger under ett blad. Ormen vaknar. Gråfäll blir rädd. Det är en huggorm, tror Gråfäll. Karr har berättat att huggormar är giftiga. Gråfäll trampar på ormens huvud. Han krossar huvudet. Ormen väser. Gråfäll springer bort. En annan orm kommer fram. Ormen heter Hjälplös. Är du död, harmlösa? Vi som har bott så länge här i mossen väser hjälplös till den döda ormen. Harmlösa och hjälplös är inte huggormar. De är snokar. Snokar är inte giftiga. Snoken är ledsen. Vem är så elak? Vem dödar en stackars snok? Jag heter Hjälplös och jag ska hämnas, säger snoken. Snoken Hjälplös funderar på hur han ska hämnas. Det är svårt för en snok att hämnas på en stor älg. En, en natt. Hör hjälplös ett ljud. Det prasslar. Det är fjärilar som leker. Det bor nattfjärilar i skogen. Fjärilarna kallas nunnor. Fjärilarna är grå och vita. I augusti lägger fjärilarna ägg. På våren kryper larver ur äggen. Fåglarna äter många av larverna. Några larver blir fjärilar. Det finns inte många fjärilar. Fjärilarna är maktlösa. Snoken Hjälplös får en idé. Nästa dag går snoken till huggormen. Huggormen heter Kryle. Snoken vill att Kryle ska bita älgen. Det vill inte Kryle. Om jag anfaller en älg, så dödar elgen mig. Harmlösa är död. Vad kan vi göra? säger Kryle. Snoken Hjälplös blir arg. Du är feg. Du är feg som inte använder ditt vapen, väser snoken. Huggormen Kryle blir arg. Kryp iväg, Hjälplös, väser han. Granbarr. Jag vill fråga dig något mer. Det bor ett fjärilfolk i granarna vid mitt kär. De äter bara granbar. De är inte farliga. Fåglarna äter larverna på våren. Fjärilfolket är snart utrotat, säger Hjälplös. Ska jag säga till ugglorna och trastarna att de inte ska äta Larverna, frågar Kryle. Kryle, Ja tack, Kryle, säger Hjälplös. Nunnorna. Det går några år. Hunden Karr sover på stugans trappa. Det är tidig sommar. Karr hör ett ljud. Är det du, Gråfäll? frågar Karr. Gråfäll brukar hälsa på kar. Kar ser Gråfäll. Han springer efter älgen. Var är du, Gråfäll? ropar kar. Kar ser du hur det faller? ropar Gråfäll. Kar ser barr som faller från granarna. Han följer efter älgen. Känner du lukten? ropar Gråfäll. Kar känner att granarna luktar mer än vanligt. Kar, hör du hur det knäpper i granarna? ropar Gråfäll. Gråfäll låter ledsen. Något händer i skogen. Kar står under en gran. Granen har långa grenar. Granen har mörka barr. Karr ser gråvita larver som äter upp barren. Det är larverna som knäpper. Det är många larver i granarna. När granarna tappar barr så luktar de starkt. Granarna har ont. Granarna har inte många barr. Larverna äter på alla träd. Skogvaktaren blir inte glad, tänker Karr. Karr springer genom skogen. Knäppandet hörs överallt. Det faller barr överallt. Granarna luktar starkt. Larverna äter upp skogen. Kar kommer till en plats där det inte luktar. Här har träden inga barr. Träden är döda. Gråfäll väntar på kar bland de döda träden. Fyra gamla älgar är där. Kar känner älgarna. De heter Krokrygg, Hornkrone, Strävmane och Storstarke. Vad händer i skogen? frågar Karr. Insekterna har inte haft någon makt. Men många insekter kan förstöra skogen tillsammans, säger Gråfäll. De klokaste i skogen är här. Har ni hittat någon hjälp? säger Karr. Människorna måste hjälpa till, säger Hornkrone. Människorna vet inte om det här, säger Kar. Kar går hem till skogvaktaren. Han möter en svart snok. Snoken kanske är orolig för skogen, tänker Kar. Jag kan ta bort larverna från skogen men bara om jag får något tillbaka, säger snoken. Vad vill du ha? säger Kar. Snoken gömmer sig under ett träd. Gråfäll ska lämna skogen. Han ska försvinna långt härifrån, säger Hjälplös. Vad har Gråfäll gjort? frågar Kar. Han har dödat den jag tycker om. Jag vill hämnas, säger Hjälplös. Ligg kvar under trädet. Vi ska ta bort larverna utan dig, säger Karr. Nästa dag går husbonden och skogvaktaren på en skogsväg. Karr försvinner in i skogen. Karr skäller. Karr jagar olagligt igen, säger husbonden. Det tror jag inte, säger skogvaktaren. Skogvaktaren och husbonden följer efter Karr de kommer in i skogen. De hör hur larverna knäpper. De känner den starka doften. De ser larver på alla träd. Det är nunnefjärilarnas larver. De äter upp skogen. Ett lim. Det stora nunnekriget. Kar springer genom skogen. Kar, Vad gör människorna för skogen? ropar en gammal räv. De arbetar så fort de kan, säger Kar. De har dödat hela min släkt. De kommer att döda mig också. Men de måste rädda skogen, säger räven. Människorna försöker rädda skogen. De kämpar mot nunnorna. Människorna tar bort grenarna längst ner på träden. Nu kan larverna inte krypa upp i träden lika lätt. Människorna lägger lim runt träden. Larverna kan fastna i limmet och svälta ihjäl. Människorna arbetar under hela våren. De hoppas att larverna ska dö. Larver dör, men många larver kryper på vägar, på stugor och på staket. Larverna dödar skogen, säger människorna. Människorna är ledsna. Kar letar efter gråfäll. Kar träffar hjälplöst. Har du sagt till Gråfäll att han måste lämna skogen? frågar Karr. Nej, det har jag inte gjort, säger Karr. Karr hittar Gråfäll. Gråfäll är ledsen. Du kan rädda skogen. Snoken Hjälplös har ett förslag, säger Karr. Karr berättar för Gråfäll. Varför vill snoken att jag ska lämna skogen? frågar gråfäll. En trast sjunger i en gran. Där är gråfäll som förstör skogen, sjunger den. En hare hoppar förbi. Där är gråfäll som förstör skogen, säger haren. Vad menar de? frågar Karl. Jag vet inte. De tycker inte om att vi frågade människor om hjälp. Människorna jagar bort djuren, säger Gråfäll. Snoken säger att du har dödat hans fru. Är det sant, Gråfäll? frågar Karr. Jag dödar inte djur, säger Gråfäll. Gråfäll och Karr träffar de gamla älgarna Krokrygg, Hornkrone, Strävmane och Storstärke. Någon har dödat ett oskyldigt djur, säger älgarna. Vem har gjort det? frågar Gråfäll. Det är en älg, säger de gamla älgarna. Jag vet ingen älg som har dödat ett oskyldigt djur, säger Gråfäll. De går förbi huggormen Kryle. Där är Gråfäll som förstör skogen, väser Kryle. Gråfäll är arg. Dödar du mig som du dödade den gamla snoken? säger Kryle. Har jag dödat en snok? frågar Gråfäll. Första dagen i skogen dödade du hjälplös fru, säger Kryle. Jag har dödat ett oskyldigt djur. Jag ska lämna skogen, säger Gråfäll. Du ska stanna. Det är farligt för älgar i norr, säger Karr. Nästa dag är Gråfäll borta. Karr är arg. Han förstår att Gråfäll har lämnat skogen. Skogvaktaren pekar på ett träd. Det finns sjukdom bland larverna, säger skogvaktaren. Karr är förvånad. Snoken talar sanning men gråfäll kan inte komma tillbaka. Snoken kanske dör snart. När larverna är borta biter jag ihjäl snoken. Då kan gråfäll komma tillbaka, tänker Kär. Larverna blir fjärilar. Fjärilarna lägger många ägg. Larverna blir sjuka och dör. Kar väntar på att få bita ihjäl Hjälplös. Fåglar skickar hälsningar från Gråfäll. Jägare jagar honom. Men Gråfäll lever fortfarande. Kar längtar efter Gråfäll. Det går två somrar. Larverna försvinner. Kar går ut i skogen och letar efter Hjälplös. Men Kar är gammal nu. Han har väntat för länge. Kar orkar inte jaga och bita ihjäl snoken. Kar kan inte rädda Gråfäll från sin fiende snoken. Mannen knuffar en sten. Hämnden. Acka och Gåslocken landar vid en sjö i skogen. De är fortfarande kvar i Kolmården. Jessen badar och letar efter mat. Jag letar efter en ny sko. Jag gör en sko av trä. Jag vänder mig om. En snok kommer. Snoken är tjock och lång. Snokar är inte farliga, tänker jag. Ormen knuffar mig. Jag ramlar. Jag springer. Ormen följer efter mig. Jag klättrar upp på en sten. Jag knuffar en sten på ormen. Stenen landar på ormens huvud. Ormen rycker till. En fågel landar bredvid mig. Det är en svart korp. Korpen heter Bataki. Jag är rädd. Jag minns kråkrövarna som tog mig. Hjälplös är död. Jag ska hämta karr, ropar korpen. Känner du acka från Kebnekaise? frågar jag. Är du Tummetott som flyger med vildgässen? Vilken tur att jag träffar dig. Vem slog i snoken? frågar korpen. Jag knuffade en sten. Stenen slog i snoken, säger jag. Vad duktig du är, fast du är så liten. Jag har en vän som blir glad nu, säger korpen Bataki. Varför är du glad att snoken är död, frågar jag. Det är en lång historia, säger Bataki. Korpen berättar hela historien om Karr Gråfäll och hjälplös. Tack. Nu förstår jag lite mer. Hur mår skogen? frågar jag. Mycket är förstört. Det kommer att ta många år för skogen att bli bra igen. Nu ska Karr bli glad, säger Bataki. Vildgässen pratar med Karr. Kar är gammal och svag. Skidor. Där är Kar. Vi hör vad vildgässen säger till Kar innan vi berättar, säger korpen. Gässen berättar en historia för Kar. Vi flyger över Dalarna. Vi ser tre jägare som går i skogen de har skidor. De har inte gevär. De har knivar och hundar. Vi vildjes flyger högt uppe i luften. Vi ser hela skogen. Vi ser tre älgar i buskarna. Det är en älgtjur och två älgkor. Vi varnar älgarna. Sov inte här. Jägare letar efter er. Fly så fort ni kan, säger Akka. Tack, gåsmor, säger älgarna. Men jägarna jagar rävar. De jagar inte älgar nu, säger de. De jagar inte rävar. De jagar er. De har knivar, säger Akka. Älgkorna blir oroliga. ”Gässen kanske har rätt”, säger de. Vildgässen fortsätter att flyga över skogen för att se vad som händer. Älgtjuren springer mot jägarna. Den trampar på kvistar. Den står på en mosse utan skydd av buskar. Älgen springer när jägarna kommer nära. Jägarna skickar hundarna efter älgen. Jägarna åker skidor efter. Älgen springer fort. Snön snurrar runt älgen. Älgen lockar bort jägarna från platsen. Älgen är modig, tycker jäsen. Det går flera timmar. Älgen springer inte lika fort nu. Det är blod i spåren efter älgen. Jägarna väntar på att snön ska göra älgen trött. Den hårda snön sliter på älgens ben. Det gör ont när älgen går. Snön är djup. Jägarna åker snabbt och lätt på skidorna. Älgen stannar. Leta efter Karr i Kolmården. Säg att hans vän Gråfäll har fått en god död, ropar älgen till vildgässen. Vildgässen slutar att berätta historien. Karr kommer närmare Akka. Gråfäll har fått ett bra liv. Han känner mig. Han vet att jag är glad att höra att han fått ett bra liv, säger Karr. Karr, Karr, ropar en människa från skogen. Det är husbonden som ropar. Han har sitt gevär. Nu går vi till skogen. För sista gången. Tack, Akka. Nu kan jag dö nöjd, säger Karr.